Vi har ju en skogsdag idag här för att visa att vi har ett system som är lämpat att köra på obärga marker. Vi har ju sett under årens lopp att vi har problem med de här dåliga vintrarna och att vi behöver ha resurser som är bättre lämpade att gå på dåliga markförhållanden. Och sen ett år tillbaka nu så har vi diskuterat det här med en entreprenör, i det här fallet Konsab då. Och vi har kommit fram till att vi gjorde ett avtal med dem där de skulle skaffa en skördare och en skotare som är bärigare än normalt på skogsmarken. Och fördelen med det är ju då att vi kan avverka marker som vi tidigare varit beroende av att ha tjälad mark för att komma ut på. Vilka anpassningar har gjorts då rent tekniskt på maskinerna? Ja, när det gäller den här skördaren här så är den ju då framförallt 8 hjulig. Dessutom är det då extra breda band. Dessutom har man breddat däckbasen så att man får en större yta, en bärigare yta. Ja. Och detsamma när det gäller skotaren då, som nu inte ser här nu, men den går lite längre bort. Där är också att vi har satsat på en mellanskotare, så kallad mellanskotare, med extra bärga band. Och det har ju visat sig nu, vi har kört det här sedan i januari. Och vi klarar de flesta obärga markerna med det här systemet. Dessutom så väljer vi att inte ta ut någon grot på de här markerna, utan vi åker på riset helt enkelt. Och på mellanskotan såg jag också att ni kunde koppla på en extra vagn. Det stämmer, vi har en påhängsvagn på den maskinen som i stort sett bara hänger på, där vi kan då utnyttja att få ut virke på mer virke med på ett slag så att säga, så att vi får ut mer volym och kan köra färre vänder då, ja, för att skona marken helt enkelt. Och den vagnen kan man lasta cirka 7-8 kubikmeter extra på. Hur har det här systemet funkat då? Hittills har det gått jättebra. Och vi är nöjda med entreprenören som sådan, deras maskiner. Sen finns det ju begränsningar med det här givetvis. Det går ju inte att åka ut på grumligt vatten om man tror det. Utan det här måste ju vara någon form av stabilitet i marken. Sen har vi också de här myrholmar och sådana här som man åker över, som kallade laggen. Det måste ju alltid vara vinter för att komma åt det. Va? Så att man får ju inte bara dra stad och köra precis var som helst. Utan det gäller att tänka efter var.